God morgon och välkommen till en ny vlogg. Idag är det fredag. Klockan är 5 på morgonen. Jag ska starta vattenpolo. Jag drar möte 6. Idag och på lördag och söndag kommer jag filma en resevlogg. Och idag blir det lite Motala-vlogg. Så att det kommer vara lite annorlunda än en vanlig vlogg på denna channel. Men häng på! Nej, det är låst. Fuck. Vad ska vi göra? Klar och fortfarande mörkt ute. Vi förlorade tyvärr matchen, men det var superkul och vi lärde oss jättemycket. Och nu är klockan ungefär 7:45 och min första lektion är 8 och det är samhällskunskap. Nu är klockan 11 och jag har precis slutat. Jag hade bara svenska och engelska och samhällskunskap på morgonen. Då jag började 8 och nu slutar jag då 11. Nu ska jag hem och packa och sen går mitt tåg 12:20. Vi ses! Nu är klockan snart 12 och mitt tåg går då 12:20, så jag borde gå snart. Nu har jag packat ganska mycket. Jag har en stor väska, en liten väska och en skateboard. Så att, gott! Jag har kommit hem från min resa. Det tog väldigt lång tid och jag är väldigt trött. Och nu ska jag äta. Jag har också fått ett paket av posten. De ska till Barcelona. Vi ses. Där fick jag min nya sponsor Happy Outing. En digital kompass till 29ern. Och här är lite sticker som jag ska sätta på båten och på min trailer. Jag fick också ett brev av farmor och farfar. Ett tillskott från farmor och farfar till en trevlig resa. Fick 750 spänn i euro. Till Barcelona. Tack så mycket. Till middag blir det revbens
spel med typ potatis i ugn. Till min vlogg-update. Här ska jag visa de fem sakerna du ska ta med på en resa. Först, dator och telefon. Andra saken, laddare. Tredje, löparskor. Fjärde, en skateboard och runt i flygplatsen. Cirkläder. Och bonus är pass och pengar. Så nu är jag klar. Det är lördag och snart kommer Melker hämta mig då vi ska till Arlanda. Jag har kommit till klubben och haft möte. Här är också vår båt. Vi ska rigga upp den imorgon. Och imorgon börjar första träningsdagen. Okej, nu är det dags att avsluta vloggen. Nu är vi i Barcelona. Ciao! Hasta luego!